Hej! Fredrik heter jag och jag jobbar som gymnasielärare. Och jag är inte dum i huvudet. Det är inget fel på mig. Men nu vet jag varför jag alltid trott det. Det tog 40 år. 40 års undran över var problemet låg. Och varför jag mådde så konstigt. Varför det hände så många märkliga saker. Varför jag aldrig kunde verka sluta gråta när alla andra bara levde sina liv. Varför jag låg och vred mig i ångest i min tonårssäng när alla andra var ute och drack folköl. ADHD. Det förklarade allt. I januari 2019 så fick jag veta att det var det. Det var som en stor och tung sten bara föll från mitt hjärta. Men sen började livet. Jag skäms inte längre. Och jag är inte rädd längre. Och nu är jag beredd att säga någonting. Nu får jag användning för alla livsanalyser som jag någonsin har gjort. Utöver fördomarna om ADHD finns ångest, depression och skam. Men också en önskan om att livet ska vara helt fantastiskt och underbart. Bakom eleven som ligger och sover på bänken varje tisdag runt lunch så finns det en medicin och den gör henne trött. Och bakom hans raseriutbrott på mattelektionen finns en önskan om att aldrig vilja leva mer bara för att han tycker att han är dum i huvudet. För att X är inte en siffra. Ingen av oss är likadan. Men jag kan berätta hur jag ser det. Så låt mig komma och berätta.